Bo kommer prata i ungefär 45 minuter och sen är det dags för lite frågor. Okej. Så jag lämnar över ordet till Bo Sundberg. Han kommer prata om universum som ett hologram. Då ska vi se, har ni mig? Utmärkt. Lyssna på det här ljudet. Ja, vad var det? Dopplereffekten. Vad var det? Dopplereffekten. Ja, precis. Dopplereffekten. Vad är det då? Det är en ambulans och sen så hör man... Man hör... Är det inte så att den närmar sig och sen avlägsnar sig ambulansen? Det är inte tvärtom. Det tänkte man ska kunna höra det. Så... Det var ju tog i min replik här. Dopplereffekten är. Det är en av många vågfysikaliska effekter som ger oss ledtrådar om vår omvärld. Både observationer direkt med våra sinnen och med instrument och experiment. Nu kan ni lyssna igen. Nu fick vi lite ledtråd av synen också. Och synen är ju ett dominerande sinne för människor. Så mycket att vi ofta glömmer att det är ett sinne utan bara tänker att det är så. Eftersom jag ser en lampa här så är det en lampa där. Men det är en tolkning jag gör av mina synintryck. Så det är lätt att tänka att världen är på ett visst sätt. Men allting går genom observationer och tolkningar. Så, välkomna då till ett teoretiskt fysikäventyr. Jag har pratat om observationer, men det är väsentligt i teori också. Vi måste vara säkra på vad vi pratar om. Teorin då, som jag är intresserad av allra mest... Den handlar om att granska och ifrågasätta invanda föreställningar. Det handlar om att föreslå alternativa och kanske till och med bättre tolkningar. Det handlar om att de här tolkningarnas fruktbarhet kan prövas. Det är naturligtvis också viktigt. Ett exempel är atomteorin. Under antiken var det ju bara en spekulation, jättespännande, men en spekulation. På 1800-talet böljade debatten. Finns det atom eller finns det inte atom? Kemister och fysiker i Europa mest då, under den tiden så var det mest Europa. De stred. Finns det atomer? Finns det inte atomer? Är det bara spekulationer? Men i början på 1900-talet då blev atomteorin helt accepterad. Hur kan det komma sig? Man hade ännu inte sett en atom. Man kunde inte se atomer, enskilda atomer i början av 1900-talet. Jo, man hade gjort en del mätningar och man kunde inte hitta mer några alternativa förklaringar. Man bara gav upp. Det finns inga andra vettiga förklaringar som vi kan komma på. Så nu är, nu vet vi mer, nu kan vi se mer med experiment. Men det är fortfarande så att egentligen det som gäller är att vi kan inte hitta på en bättre förklaring till de här sakerna som sker i våra labb. Nu bygger vardagsteknik som mobiltelefoner. De bygger på kunskap på atomnivå. Så atomer har blivit verklighet. På sätt och vis är de mer verklighet än vätskor och gaser. Vi tror att vätskor och gaser är atomer, består av atomer. Men dagens vätskor och gaser. Vad är det för någonting?
företeelser som vi kanske bör se på med andra ögon. Ifrågasätta lite. Det kanske finns något mer, något djupare. Så mitt huvudbudskap ikväll då, det är att tid och rum inte nödvändigtvis är vad vi tror och som vi uppfattar intuitivt. Det kan finnas dolda strukturer i universum som i framtiden kan bli vardagsmat. Lite på samma sätt som i viss mån är ju atomer det, fast vi inte ser dem. De är grundläggande för vår vardagsteknik. Kan det vara så med dolda strukturer i rum och tid? Den här resan som vi ska på nu, den har jag tänker att den ska vara lite utmanande. Det kanske ni redan har förstått. Att får ni fundera lite här. Den består av tre delsträckor. Först måste vi bekanta oss med vågrörelser och hologram. Lite för att få en bild av vad vi menar egentligen med rum. Vi måste också gå igenom allt väsentligt om svarta hål. Och allt väsentligt om universum. Det är ju lite mycket. Men det vad jag menar är väsentligt för min berättelse då. Ifrågasättandet av rum och tid. Eller något av dem. Det finns naturligtvis otroligt mycket väsentligt som jag inte kommer att beröra. Så låt oss börja då med vågor och hologram. Exempel på vågrörelser är ljud som ni hör mig yttra. Jag säger saker och ni hör det. Det är ljud, det är en vågrörelse. Ljus, att ni ser mig, det är också en vågrörelse. Det är elektromagnetiska vågor, svänger i elektriska och magnetiska fält. Till klubben av observerbara vågor sällade sig gravitationsvågor för något år sedan. De hade förutspåtts och var kända sedan länge som konsekvenser av Einsteins gravitationsteori. Men den uppseendeväckande experimentella verifikationen, den belönas med en Nobelpris i år. Så det är ett stort steg, ett nytt sätt att se på världen, en ny våg. Fysiker brukar se på världen med hjälp av olika sorters vågor. Så innan vi börjar på riktigt, då vill jag påminna igen om vikten av försiktighet när man tolkar. Det här, vad ser vi här då? Ett golv i en antik ruin på ön Delos. Ja, golvet har ett mosaikmönster som är lite lustigt. Det lurar ögat att golvet inte är helt platt, va? Det ser ut som det små kuber eller rätblock. Men det är platt golvet, bortsett från fogar mellan mosaikplattorna. Ja, i själva verket är ju inte den här ruinen tredimensionell heller, utan vad ni ser är ju ljus som reflekteras mot en alldeles platt bildduk. Eller hur? Så vi kan uppfatta, ögat lurar oss att uppfatta tre dimensioner när verkligheten är tvådimensionell. Vi får vara försiktiga. Så nu vill jag ge exempel på hur vågor detekterar tre dimensioner på ett lite mer sofistikerat sätt än vi försökte göra med ögonen när vi tittar på den här grekiska ruinen. Först två exempel som hjälper oss att se de tre dimensionerna. Det är Doppler igen som jag ska säga lite mer om. Och sen seismologi som handlar om jordbävningar, seismiska vågor. Det är exempel två. Sen ska jag prata om hologrammet då, som återskapar tre dimensioner
från två. Så först lär vi oss alltså skilja två och tre dimensioner åt genom olika sätt att tolka vågor. Och sen visar det sig då med hjälp av hologrammet att det inte är idiotsäkert. Någonting som är tvådimensionellt, ett hologram ska vi prata om att det är tvådimensionellt. Det tolkas nästan utan undantag som tredimensionellt när vi betraktar det. Ytterligare nivå på den här förvirringen mellan vad som är två och tre dimensioner. Ja, Doppler då. Vi kan höra med hjälp av Dopplereffekten som vi hörde förhoppningsvis då. Jag hörde eftersom jag vet vad jag ska lyssna efter. Hur snabbt en ljudkälla närmar sig och avlägsnar sig. Effekten blir större ju större hastighet föremålet har. Med två öron eller mikrofoner kan vi avgöra ganska bra varifrån ljudet kommer. Det blir ännu bättre så vi kan höra i rummet om vi rör på huvudet eller om vi har en mikrofon till. Man får då en slags 3D-bild. Vi kan lokalisera ljud. Jättebra. Det beror på att vi har mer än ett öra. Och att vi kan röra på huvudet. Ja, den här Dopplereffekten, den hade ju mest att göra med att vi kunde höra rörelsen också. Orörliga ljudkällor kan också lokaliseras på samma sätt. Och vibrationen i marken, det är en slags ljud också. Långsamt ljud, långsamma svängningar. Så på liknande sätt kan vi uppskatta var... Ja. Med seismografer på olika ställen på jorden så kan vi känna av om jorden skakar på grund av en jordbävning här, säg. Eftersom det tar tid för vågorna att röra sig genom jorden så kan vi då bestämma när och var jordbävningen skedde. Dessutom är det så att ljudvågornas hastighet eller de seismiska vågornas hastighet beror på tätheten på materialet. Så samlar man data från många jordbävningar och många seismografer så kan man faktiskt få en bild av det inre av jorden. Man får en slags 3D-bild igen. Hur ser jorden ut inuti? Så vågorna hjälper oss om vi klurar ut på hur de hänger ihop med varandra. Hjälper oss även i det fallet att göra som vi gör med våra öron och med vår syn. Vi kan lokalisera källorna till vågorna. Vi får en 3D-bild. Ja, holografi då. Det är en teknik för att återskapa ljusvågor från ett föremål på ett kontrollerat sätt. Nu finns det en skiss där. Jag tänker inte gå igenom den skissen. Principerna illustreras på skissen, så det är inte så mycket mer som är principer. Men jag tänker inte, vi behöver inte ha saker och ting i den detaljen. Det vi behöver veta här. Det vi behöver kan uttryckas med ord. På hologrammet, det är det här som är hologrammet, som är ett plant föremål. Där bildas ett vågmönster. Det vågmönstret är det är inte en igenkännbar bild. Vi tittar inte direkt på hologrammet som vi tar ut ur labbet och ser vad det föreställer. Vad som händer istället är att de
eller likadana vågor som de ursprungliga återskapas genom att så att säga köra processen baklänges. Vi stoppar in ljus och belyser det här hologrammet. Och så får vi ut samma vågmönster som tidigare. Grundidén är här. Det är lite komplicerat. Jag har faktiskt lärt mig det här. Vad hologrammet är för att kunna säga att det här är någonting konkret. Som när vi pratar om i mitt ämne, om teoretisk i den teoretiska gravitationsfysiken, då använder vi hologram på ett ganska abstrakt sätt som vi kommer till sen. Men jag vill visa att det finns något väldigt konkret. Och idén är att vi kan köra processen baklänges. Vi har en platt yta som vi inte tittar vi på den direkt, så ser vi inte en bild. Men med hjälp av att lysa på den får vi återskapar vi ljusmönstret och vi får en slags 3D-bild igen. Mm. Så vi kan alltså pejla rum och tid med vågrörelser, se. Och i princip skulle vi kunna avgöra om vi ser en platt bild eller en 3D-bild. Men hologram igen då, de är ju då idealfallet så bra att de kan lura oss på en lite högre nivå än det här grekiska mosaikmönstret. Så det är knepigt att avgöra om vi verkligen ser en 3D-verklighet eller ett hologram. Ett idealiskt hologram. I praktiken så är de ju lite så där si och så. Ni har kanske sett, det finns ju hologram på kreditkort och allt sånt där. Och de är ju inte helt perfekta, kan man inte säga. Det finns bättre. I princip är det ett knepigt problem att se hur många dimensioner vi har framför oss. Okej. Nu är det dags för nästa steg på den här färden. Fascinerande kopplingar mellan hologram och svarta hål. Vad var viktigt att ta med sig då om hologram? Om ni har förlorat tråden här ska jag tala om vad det var som vi behövde. Hologrammen är tvådimensionella. De ger en någorlunda korrekt tredimensionell bild. Okej, svarta hål. Den bilden ni ser här, det är inte ett svart hål. Det är en simulerad bild på ett svart hål. Vad menar jag med det? Jo, man har lagt ut en bakgrund av stjärnor. Och så tänker man sig att det är ett svart hål framför den här bakgrunden av stjärnor. Det här snurrar i själva verket, det här hålet. Jag skulle haft en film egentligen, men det här är bara en ruta från det. Här sväljer det svarta hålet allt ljus bakom. Det är precis det svarta hålet gör. Ett verkligt svart hål ute i rymden samlar ofta en mängd gas i kring sig, så det kommer inte se ut så här. Det är inte så rent i kring, men som sagt, det illustrerar vad det svarta hålet är, hur det kan se ut idealiskt om vi inte har gas. Ja, det är viktigt då med svarta hål att de faktiskt finns. De har observerats indirekt förstås, som nästan alla observationer, av till exempel röntgensatelliter och av det här gravitationsvågsdetektorn som gjorde sina första mätningar senaste åren. Så vi vet att de finns. Dessutom är de betydelsefulla för vår berättelse. Det är väl jättebra. De betyder mycket för teoretisk fysik. Och det är det allra intressantaste, tycker jag. Den här bilden visar uppenbarligen inte ett astronomiskt svart hål. För mig ser det ut som ett hål i en önskebrunn. Det ligger slantar på
på botten också. Och det här blir ju ganska fel. Geometrin hos svarta hål är inte ett cirkulärt hål i en yta, utan ett sfäriskt hål i rummet. Mer som ett hål i en god grevéost eller något sånt där. Ja. Sfäriskt. Men den här bilden illustrerar faktiskt flera viktiga egenskaper. Liksom för det här hålet i brunnen riktas all rörelse mer inåt ju mer man närmar sig det svarta hålet, hålet i mitten. Och liksom för hålet i brunnen pekar en ström inåt från alla håll. Det är lite svårare att föreställa sig hur det skulle gå till i en ost, om man säger så. Men så därför är det bra att titta på den här bilden. Liksom för hålet i den här önskebönen krävs större kraft. Om vi tänker att en fjäder ligger på vattenytan, och så måste den hållas emot mer om den ligger nära hålet. Så är det också för ett svart hål i rymden. Och sen ser det ut att sluta brant ut för. Eller hur? Verkligen. Innanför en yta runt det svarta hålet som kallas horisonten, då är det omöjligt att vara stilla. Man kan ju föreställa sig hur man beter sig om man är i en tunna i Niagarafallen här, va? Det är svårt att bromsa. Det kan vara svårt att bromsa innan man kommer till kanten också. Men sen är det definitivt stopp. Vi kan inte hålla oss stilla. Den här ytan i det svarta hålet som svarar mot precis vattenfallet, den kallas horisont eftersom en observatör i vila inte kan se bortom den utifrån. Horisonten spelar en avgörande roll i den här berättelsen. Jag kommer att komma tillbaka till den. Eller jag håller kvar vid den ett tag och sen kommer jag tillbaka igen. Och så vidare. Vad händer då föremål som faller in mot det svarta hålet? Så här. Något förslag? Ja, det är alldeles riktigt. Det kommer att dras i. Det är spagettieffekten, det stämmer faktiskt. Så att faller jag ner mot det svarta hålet här och det är nedanför mig, då kommer jag få, dels kommer jag bli dragen i fötterna, för kraften är större i mina fötter än i mitt hår. Så då blir jag utsträckt. Dessutom blir jag hoptryckt från sidorna. Nu är det inte precis det som jag är ute efter, men det är alldeles riktigt. Föremål faller in mot det svarta hålet. Och för en observatör utanför som är i vila ser de faktiskt ut att stanna vid horisonten. Så det beror på perspektivet. Jag själv, om jag ramlar in, jag blir utsträckt och jag känner definitivt inte att jag stannar, utan det går väldigt illa. Men någon som tittar på mig, om ni tittar på mig när jag faller ner i svarta hålet, så kommer ni se att jag stannar där vid horisonten. Det beror på perspektivet. Ja, det är händelshorisonten. Jag tänker, det finns så många horisonter och jag kommer att blanda ihop dem. Så då tänkte jag att det var lika bra att använda ett ord. Det stämmer. För i de avseenden som jag är intresserad av horisont så har de stort sett samma egenskaper. Det här kallas händelshorisont. Yes. Det här att de stannar, tycks stanna när jag tittar på föremål som faller in mot det svarta hålet. Det antyder att det svarta hålet faktiskt från mitt perspektiv där jag står utanför
Det kan beskrivas av ett membran precis vid horisonten. Så här. Allting stannar ju där, så jag kan lika gärna använda membranet precis utanför horisonten som en ersättning för själva det svarta hålet. Så, två olika sidor av det svarta hålet. Man kan beskriva det på till synes motstridigt sätt. Rörelse sker i tre dimensioner in mot det svarta hålet. Membranet handlar om fixering vid horisonten. Ingen rörelse. Två dimensioner. Ytan, horisonten. Det här är meningen att det ska ge lite associationer. Lite som det här med hologram. Två dimensioner, tre dimensioner. Det finns liksom olika saker att se. Olika sätt att se på samma sak. Och det är just det det handlar om. Vi har två alternativa beskrivningar som båda är lika giltiga. Vi kan välja den som passar våra syften. Ibland passar det mig att betrakta det svarta hålet från vila långt bort ifrån. Då passar membranet mig. Andra gånger om jag faller in mot ett svart hål så känns det ganska irrelevant att någon annan ser på mig som om jag fastnar. Jag ramlar verkligen ner. Vi väljer det perspektiv som passar våra syften. Översättningen mellan de två alternativa beskrivningarna, det visar sig, om man tar hänsyn till vågfysik, att det är en slags holografisk avbildning mellan membranet som är tvådimensionellt och rummet i närheten av horisonten som är tredimensionellt. Och som sagt, båda språken är giltiga, okej. Men ibland är det lämpligare med två dimensioner och ibland med tre dimensioner. Det här är ju ganska exotisk fysik. Vi har inte svarta hål här, men det talar om för oss någonting som vi måste ta hänsyn till. Om vi vill ha en helhetsbild av världen och universum, ja, då får vi helt enkelt acceptera att det är på det här sättet. Ja, tanken är då att störningar av det svarta hålet ger upphov till störningar i membranet och vice versa. Historiskt sett så var det en viktig milstolpe att ett hologram kan beskriva ett svart hål och i viss mån dess omgivning. Och det är det som kallas den holografiska principen då i det här sammanhanget. En senare milstolpe var att strängteori kan vara en teori för hologrammet. Strängteori pratas inte så mycket om nu för tiden, men det är fortfarande en modell som kan förklara alla de kända naturkrafterna inklusive gravitationen. Den var viktig för utvecklingen av den här holografiska principen, den här idéerna. Men det är inte självklart att den är nödvändig. Det kan vara så att strängteori var ett steg på vägen till någonting som var en djupare förståelse som det här är. Och mer generell. Så. Tror jag i varje fall. De här arbetena av de här herrarna Tuft och Susskind. Gerard Tuft och Leonard Susskind. De tog hänsyn till kvantmekaniken. Och därmed la de en kvantmekanik i en sorts våg. Så att det har att göra med det vi har pratat om. Fast på en mikroskopisk nivå. De la grunden för vad nu skulle kunna kalla en holografisk världsbild. Som man kan dra stora växlar på eller inte. Och mitt syfte idag är att dra så stora växlar som möjligt på dem. Att försöka säga att det här kan ifrågasätta vad vi tänker om tid och rum. Så, för 20 år sedan, nästan precis,
den sista november tror jag det var för 20 år sedan, så kom en ung argentinsk fysiker, Juan Maldacena, ut med en artikel som fullbordar den här syntesen genom att hitta ett konkret exempel, ett abstrakt exempel, men det är konkret i vår värld som teoretiska fysiker, där holografi fungerade perfekt. Jo, men det var för 20 år sedan, och det här har ju då varit en omvälvning för teoretisk fysik. Så man firade här för en vecka sedan i Princeton och höll en minneskonferens. Och liksom, vad har hänt sedan dess och vad har vi nu för perspektiv på det här? Det har verkligen varit omvälvande. Jättespännande. En bra tid att vara teoretisk fysiker. Nåja. Maldacena använde strängteori igen då för att hitta de här naturlagarna som gäller på hologrammet. Det är någonting nytt. Det är inte bara en bild, utan det finns speciella naturlagar som räcker för att beskriva vad som händer här. Och de är någorlunda lätta att förstå. Det var en revolution. För de naturlagarna som Maldacena visade gällde på membranet, horisonten eller hologrammet, vad vi nu kallar det. De var en variant av de lagar som beskriver krafterna inom atomkärnan. Ja, det kanske inte låter så fantastiskt enkelt för er, men för en fysiker, wow! Det här, vi känner igen någonting. Svarta hål, krökt rumtid, jättekonstigt. Men ja, krafterna i en atomkärna. Visst, det är komplicerat, men välbekant. Så, som sagt, en revolution. Han visade att spelreglerna, naturlagarna vid horisonten, blir fullständiga i ett litet mikroskopiskt område vid horisonten. Spelreglerna för holografi är fullständiga. Det finns inget mer att tillägga. Det beskriver all fysik. Någon månad senare visades också att andra horisonter än de runt svarta hål ger upphov till holografi. Till exempel kan man tänka på himlasfären. Alla riktningar vi kan tänka oss här. Oj, ursäkta. Som en horisont. Vi kan ju inte se längre bort än stjärnorna, om man säger så. Det här pekar mot en slags holografi för universum. Och det är det som jag har satt som rubrik för den här kvällen. Poängen då, vad är den? Vi har två uppsättningar naturlagar. Vi kan använda kända naturlagar i rummet eller naturlagarna på hologrammet, på membranet, på himlasfären eller vad vi nu vill, på horisonten. De lagarna där ute i himlasfären eller vid händelsehorisonten som det då är i vissa avseenden enklare. Jättebra. Så nu kommer vi till frågan om hur vi kan se universum som ett hologram. Universum som ett hologram. Det är tanken då att inte bara att det finns en holografisk beskrivning av universum. Det har vi pratat om hittills. Kanske, men nu tar vi det tanken ytterligare ett steg. Kanske är det så att hologrammet för universum är verkligare än själva universum. Det var de här dolda strukturerna jag talade om. Det är atomerna i vätskor och gaser. Sådana som vi inte ser uppenbart. Men som kanske ändå bestämmer hur allting fungerar.
så kanske hologrammet är verkligare än universum själv. Lite som atomers rörelse. Bättre än en strukturlös gas. Så, för att komma hit då. Första steget är att båda alternativen är bra. Det har vi lite berört. Andra steget är att fundera kring, är hologrammet enklare och tydligare definierat? Det ska vi prata mer om. Och kan det betyda att hologrammet är vår egentliga värld där vi egentligen lever? Jag ska säga någonting uppenbart här. Att det här är ju ganska... Jag drar ganska höga växlar på teorier. Och det är kanske inte alla i det här huset som håller med mig om det. Jag vet inte om det är Henning. Men vi har ju olika inriktningar. Som sagt, min är att ifrågasätta de här invanda föreställningarna. Det är bra att det finns andra som har lite mer fötterna på jorden, ska jag säga. Nåja, universum kan vi prata om ändå. Vi kan mäta på universum. Universum expanderar. Det här är en illustration av universums historiska expansion. Här någonstans är vi nu. Och det här är nu. Och det här för 13,7 miljarder år sedan är vad vi tänker på som Big Bang då. Och så det här är ju, det är bara en cirkel här som representerar hela det tredimensionella universum. Så går vi tillbaks där. Här någonstans bildas stjärnor och galaxer. Det här är ju ett område som är väldigt intressant som teoretisk fysiker. Men speciellt det här området som är färgad skiva här. Den ska vi komma tillbaka till. Där den markerar det ögonblick när universum blev genomsynligt. Vågor från det tillfället kan vi detektera idag. De har svängt och haft sig ända sedan, ja, det är inte riktigt 13,6 miljarder år sedan, men ungefär. Vi kan se kosmisk bakgrundsstrålning, kallas det, från den tidpunkten. Det är mikrovågor som vi kan observera. Och som vi ska se senare så skulle mikrovågorna kunna avslöja något om ett hologram som hör till universum. Så vi kommer tillbaks till den här blågrön-gula skivan. Ja, vad betyder det att universum expanderar? Den enklaste bilden av det är att avståndet mellan galaxer typiskt ökar med tiden. Det är inte mycket värre än så, men det är lite värre än så. Och det kommer jag om ett ögonblick till. Att universum inte är statiskt, det är en ganska naturlig följd av att det domineras av gravitation. Vi kan bara tänka på jorden och månen. Det är ju inte ett statiskt system. Månen snurrar runt jorden. Den kan inte bara hänga där. Det skulle inte vara förenligt med Newtons gravitationslag och inte med Einsteins gravitationslag heller. Så vi behöver gravitation för att förstå det här. Vi måste gräva lite mer i gravitationen. Ja, gravitationen beter sig oklanderligt, observationellt och experimentellt. Det finns inga luckor där i hur väl det stämmer med Einsteins gravitationsteori. Superbra. Problemet är dock att gravitationen beskriver, det är både problemet och det fina med gravitation, den beskriver själva rummet som dynamiskt. Det är lite det som det här att ja, rummet expanderar. Det är gravitation. Men i mikrokosmos finns det obestämdheter. Om ni har talat om kvantmekanik så är de avgörande i kvantmekanik.
och viktigare på mikroskopiska avstånd. Så försöker vi förstå gravitation och rummet på kvantmekanisk mikroskopisk nivå, då är de här obestämdheterna så stora att rummet kan slita sönder. Vi vet helt enkelt inte vilket rum vi befinner oss. Och, alltså här har någon konstnär illustrerat det. Det är liksom massa bubblor. Det är svårt att hålla ordning på. Ingen kan beskriva ett sånt här kontrollerat. Vi tappar fotfästet som fysiker. Problematiskt. Naturlagarna då, i hologrammet, inte i rummet, utan i hologrammet, de är fria från gravitation. Det var ju bara krafterna i en atomkärna, i stort sett. Det gör att med en holografisk beskrivning kan vi stryka ett streck över alla problem med kvantgravitation. Hur då menar jag? Jo, vi betraktar hologrammet som det fundamentala nu. Vi behöver inte båda sidorna längre utav den här holografiska avbildningen. Vi stannar vid att hologrammet är det som är världen. Ja, så menar jag i praktiken. Vi vet inte om det finns extra dimensioner, det har jag liksom ignorerat. Men om vi kondenserar det till så är det precis det jag menar. Mm. Det här är himmelsfären då till exempel, eller det svarta hålets horisont. Sen finns det en tidsdimension också, men den tänker vi alltid med. Ja, så hologrammet betraktar vi som fundamentalt. Och det dynamiska rummet på den här sidan, så att säga, det bestäms av den holografiska översättningen. Vi har lärt oss hur vi ska översätta mellan de två bilderna och nu använder vi den översättningen, Google Translate, från hologrammet. Så ser vi, titta vad fint det blir. Ser de? Det här är liksom översättning från hologrammet. Så jag har sagt att horisonten, hologrammet, spelar en avgörande roll. De är på samma ställe. Var befinner sig då horisonten i ett expanderande universum? Ja, vi ser bakåt i tiden. Astronomiskt ljus som vi ser från himlen, det skickades ut för minuter sedan, i fallet om det är solen, eller för år sedan, eller sekel sedan, eller årmiljoner sedan. Och horisonten, det är så långt bort vi kan se. Och det är långt bort i rummet och långt bort i tiden. Så tidigt vi kan se. Det vill säga, hologrammet, horisonten, ligger i begynnelsen. Så, nu vet vi vad vi ska titta. Vi kan studera universums hologrammet som kan tänkas höra ihop med begynnelsen. Och då kan vi hantera kvantgravitation. I och med att vi har hanterat kvantgravitation, tänker vi, så har vi löst ett gigantiskt problem, men tyvärr får vi flera mindre problem på halsen istället. Och här finns några svårigheter. Ingen av de här svårigheterna som jag listar här behöver vara oöverkomlig. Men vi har ingen intuition för hur vi ska lösa dem. Jag pratar med de här frågorna med fysiker jag träffar här och där. Och ingen begriper det riktigt. Men vi har ledtrådar. Det finns ingen tid i det här begynnelsehologrammet. Det är problematiskt. Vi tänker oss att naturlagar har med tid att göra.
Och det synliga universum svarar mot en försvinnande liten del av hologrammet. Och vad handlar resten om då? Handlar det om någonting överhuvudtaget? Spelreglerna eller naturlagarna i hologrammet bryter mot principer som vi är vana vid som fysiker. Det känns lite man blir lite osäker. Personligen tror jag vi kan bygga upp en intuition. Vi kan bygga upp en intuition genom att ställa konkreta frågor till hologrammet och räkna ut svaren. Så småningom så det är vårt jobb att försöka lära oss sånt här. Men nu då är vi helt säkert på gränsen till vår kunskap. Vi är på vad jag skulle säga en stökig arbetsplats. 2/3 ungefär av det här föredraget har faktiskt handlat om väl etablerade idéer. Även om de har varit teoretiska och jag har dragit ut stora växlar på dem. Men det har varit etablerat. Successivt har vi kommit ut på svagare och svagare is. Och så måste jag sätta upp den här varningsskylten. De idéer som kommer nu, de kan ge observationella förutsägelser. Men de är också mycket mer spekulativa teoretiskt än någonting jag har sagt hittills. Så det, liksom bara, det blir inte så mycket om det. Så ni kan vara lugna. Paul McFadden och Costa Skenderis, de har en spännande idé. De tänker att ett holografiskt universum kan testas. Spelreglerna för ett hologram i begynnelsen kan översättas till spår i den kosmiska bakgrundsstrålen, den vi pratar om här. Som vi faktiskt kan se med astronomiska detektorer, instrument. Så den här illustrationen svarar mot början av den kosmiska historien som vi tittade på tidigare. Det blågröna området är källan till bakgrundsstrålningen och kan alltså förutsägas i idén med hjälp av en alternativ, en holografisk modell. Och bilden illustrerar också att man kan ha den här holografiska epoken, så att säga innan universums historia börjar, som inte låter sig beskrivas med ett vanligt rum, ett expanderande rum. Därför har vi lite suddigt där. Det är tanken med den illustrationen. Till sist kommer då en mycket spekulativ fundering. Bakgrundsstrålningen om den stämmer överens med en sån här holografisk teori utan tid. Betyder det inte då att vi kan klara oss utan tiden? För egentligen så är det, har vi sått fröet, så rullar bara universum på. Och hologrammet skulle kunna vara allt vi egentligen behöver. Det finns ingen tid. Eller i varje fall saknar en betydelse. Nu ska vi sammanfatta. Vågfysik kan av olika slag. Det kan rekonstruera rummet. Det är det som definierar rummet när vi ser oss om. I varje fall om vi tittar ut i rymden. Vi kan inte resa till alla ställen. Vi måste se med elektromagnetiska vågor eller gravitationsvågor. Rummet kan rekonstrueras till exempel från ett tvådimensionellt hologram. Svarta hål har holografiska egenskaper. De är associerade med horisonten. Antar vi att det finns ett hologram för ett dynamiskt universum,
så kan det också ge tydliga förutsägelser. Som vi kan fundera på vad de betyder. Och jag vill hävda att tid och rum är kanske inte alls vad vi tror att det är. Och jag gissar att ni nu har fått tillräckligt att fundera på vägen hem. Tack så mycket. Frågor? Vänta. Vänta lite så kan du. Så alla hör. Jo, de här strängarna som du tog upp här i det här föredraget. Vad består de utav? Ingenting. Men, alltså det är så här, de är fundamentala så att det är svårt att säga vad de består av, men det finns faktiskt en kärna av betydelse i varför jag säger att de består av ingenting. Hur ska jag säga om det? Om vi tänker oss att vi har rummet här och så har vi en det kan i partikelfysik så talar man att det kan finnas ett sant och ett falskt vakuum. Det har lite att göra med Higgs-effekten och sånt där. Och man skulle kunna fundera på vad som händer om vi har en linjär struktur, en sträng som ligger i det falska vakuumet. Och ett vakuum är ju så att säga ingenting. Om vi har en linjär struktur som befinner sig i det falska vakuumet, då kommer det att bete sig precis som en sträng beter sig. Så att det är därför jag säger att det faktiskt består i någon mening av ingenting. Om du reser längs med en kosmisk sträng så kommer du inte kunna se någon struktur. Du ser absolut inga beståndsdelar, atomer eller elektroner, kvarkar eller något sånt. Utan det är en annan sorts ingenting än vårt vanliga vakuum. Om det blir klarare på det sättet. Hej, jag tänkte bara det här med en betraktare som betraktar någon som åker in i ett svart hål. Att de stod stilla. Eller ja, det ser ut som de står stilla. De stannar vid horisonten. Hur kan du bara utveckla det kort? Alltså jag kan antingen utveckla det inget alls, det är också väldigt långt. Ja, nej, men jag kan säga någonting om det. Naturligtvis säga någonting mer om det. Ett sätt att se på det är att i ett gravitationsfält så har vi en relativistisk effekt som innebär att tiden, en klocka, går olika fort. Här nere på jordytan och högt upp i atmosfären. Och det gör att är man nära ett föremål i vila nära horisonten så går tiden tiden stilla från utifrån sett. Det här kan mätas på jorden. Så att det är ett verkligt reellt fenomen. Trots att det är lite mindboggling som det heter på engelska. Jaha, förlåt. Det är han som ska... Med tanke på att ljus försvinner ju in i det svarta hålet, borde det väl inte vara möjligt att se någonting. Vi borde inte ens se den här mannen stanna, eller? Ja, det också. Vi borde inte ens se honom överhuvudtaget, nej. Eller? Vi ser mannen då som faller in i det svarta hålet sakta in. Så vi ser inte passagen. Vi kommer aldrig dit, för tiden stannar upp, så att säga. Mm. Det är det som händer. Sen finns det en annan poäng som jag liksom skylde över. Och det är det att
Det är inte bara så att tiden går långsammare. När tiden går långsammare så blir också frekvensen på ljus som sänds ut lägre. Så att vi får en röd förskjutning och till slut så blir ljuset så svagt så att vi inte ser det. Så att allting hänger ihop. Jag var bara lite förvirrad. Jo, jag tänkte fråga det här holografiska synsättet. Vad ger det för möjlighet att förutsäga saker inom partikelfysiken, till exempel absolut tidigaste skeendet i universums historia, dit man inte når så att säga, med vedertagen kvantfysik? Ja, här är svaret. Vi jobbar på det. Det finns andra svar också. Nämligen att holografiska synsättet kan säga väldigt mycket om något som vi kallar kvark-gluonsoppa. Som är ett tänkt tillstånd om man kolliderar atomkärnor med otroligt stora tunga atomkärnor med stor hastighet, så bildas någonting som, tror vi, som kallas, löser upp protoner och neutroner, som egentligen naivt är de beståndsdelarna i atomkärnan, och sen så finns det ju kvarkar inne i det här och gluoner som binder ihop dem. Det är verkligen partikelfysik, och där finns det många idéer hur man faktiskt kan räkna ut saker med hjälp av det här perspektivet. Och då gör man baklänges. Då försöker man förstå. Då använder man gravitation, förenklad gravitation, för att beskriva ett komplicerat system inom kärnfysik. Och på det sättet jag ska säga att den här revolutionen som jag pratade om, 20 år, den har till allra största delen handlat om att det har funnits många spännande sätt att räkna ut saker inom olika delar av fysiken. Partikelfysik, kondenserad materia, hydrodynamik, allt sånt kan nu översättas till ganska enkla system i gravitationsteori i vissa fall. Så det har varit en revolution, en metodrevolution. Men vad du pratar om och jag är intresserad, som jag tror du pratar om, och jag är intresserad av att vända kikaren åt andra hållet, så att säga, och försöka förstå gravitation och tidigt universum i termer av hologrammet. Det finns också en sån utveckling, men det är mycket mer primitiv än så länge. Men vi tror att det kommer att gå. Ja, jobbar på det. Jag tänker kring att svarta hål är en så stark dragningskraft, eller hur? Om jag hamnar i omloppsbanan runt det här svarta hålet, kommer ena sidan av mig, kommer jag känna av mer på den här sidan än på den här sidan kanske? Ja, absolut. Okay. Sen beror det lite på hur stort det svarta hålet är. Det finns ju svarta hål i centrum av galaxerna, och de har miljarder solmassor i sig, så de är enormt stora. Och då är det faktiskt så att eftersom de är så massiva, så är de också så stora i radio, i omfång, så att själva gravitationsfältet blir svagare vid horisonten av ett stort svart hål. Så där tror jag inte du skulle känna så lika mycket, så att säga. Har jag förstått det rätt att ett hologram är ett sätt att med hjälp av ett tvådimensionellt plan projicera någonting på en annan punkt som verkar vara tredimensionellt? Man tar det här tvådimensionella fotografiska plåten. Tittar man på den ser man ingen bild, men du lyser på det och med laser eller något sånt typiskt. Koherent ljus. Och
då får du ett ljusmönster, de här elektriska och magnetiska svängningarna som liknar det i detalj som du hade från början när du skapade hologrammet. Och därför så får du verkligen en tredimensionell upplevelse. Ja. För det jag tänker är att för att skapa ett tredimensionellt rum så krävs det väl på något sätt att du har två stycken tvådimensionella plan vinkelräta mot varandra för att sen alltså, och att det på något sätt projicerar ett rum. På vilket sätt står det i kontrast till hur vi upplever rum just nu? Jag skulle säga så här att jag har försökt undvika den frågan det hela. Så här va. Man kan beskriva former, saker och ting med ekvationer. Och mitt sätt att undvika det här har varit att försöka tala om vågor och observationer och sånt. Och då tyckte jag var så himla smart så jag kunde undvika den frågan. Men nu kom den ändå. Nej, ska vi säga, det går liksom inte att svara på med rikt. Jag klarar inte av att svara på den riktigt här nu. Jag ska få fundera på det. Ja. För det jag tänkte var att alltså det paradigmskiftet skulle ju leda till att vi ser på andra dimensioner på ett annat sätt. Och det jag tänker är att svarta hål, vi upplever dem som ett tvådimensionellt plan om vi tittar framför, alltså om vi observerar dem. Om vi ser den här membranet. Man tror ju att det ser ut som den där fontänen. Att det kanske säger någonting om att det svarta hålet upplever oss som ett tvådimensionellt plan från en annan dimension. Som på något sätt är över vår egen, kanske en dimension som uppskattar tid som en geometrisk form snarare än linjärt som vi uppfattar. Nu fick jag så jag teg. alltså jag har lite svårt att hänga med. Men jag tror jag måste fundera på det. Det är liksom så. Jag får lite. Det vill jag inte säga. Jag är också lite. Nej, men jag har pratat i en timme nu så jag kanske inte riktigt är på topp heller. Men ni får gärna försöka med mer frågor om ni har. Men det är liksom, jag har liksom en gräns också. Har vi några fler frågor? En sista du. Ja, jag tänkte på det där diskuterade med teorier, det där bakåt i tiden, att det skulle vara mer suddigare då om man såg det som ett hologram, tvådimensionellt eller mer skarp. Vad var det man såg med det? Jag hängde inte med redigt där. Ja, okej. Hur ska vi säga? Det har lite att göra med det här jag svarade tidigare att själva hologrammet ger ingen. Tittar jag på hologrammet så direkt så att säga, så ger det ingen bild. Och det uttryckte jag som, i den bilden så uttryckte jag det som att det var suddigt. I den här holografiska epoken så är det suddigt. Vad som är skarpt är om vi betraktar det på avstånd i ett speciellt ljus, så att säga, i ljuset av historien eller något liknande. Så det finns, jag har inte bara ljugit ihop den där bilden utan det finns en bakgrund, men det var lite så att säga. Jag försökte ge en bild snarare än att det skulle vara uppenbart hur det hängde ihop. Absolut. Det var ingen förklaring. Jag gav ingen förklaring till det. Nej. Det ligger i den kopplingen att hologrammet inte är en bild i vanlig mening. Har jag fattat dig rätt så att jag ser dig hänga kvar vid kanten fast jag är längre bort. Beror det på att tiden är så långsam så att jag ser dig fast du redan har ramlat in i hålet? Från mitt perspektiv har jag redan ramlat in i hålet, ja. För mig tar det kort tid,
när du tittar på det som, och du tänker, nu, vi kan ta den här bilden med vattenfallet. Om jag har en tunna som är på väg att ramla ner för strömmen i vattenfallet. Och sen sätter jag lite propeller på tunnan så jag har en liten hastighet. Ljuset har en viss hastighet. Då tar det väldigt lång tid för mig att komma ut om jag har en ström. Om jag försöker, ljushastigheten är ungefär som vattenhastigheten där vid branten. Då tar det lång tid för ljuset att klättra upp från mig som faller ner här i hålet till dig som sitter där uppe. Det tar tid för detta att signal tar oändligt lång tid för signalen att nå fram. Det är därför det ser långsamt ut. Okej. Okay. Jag tycker vi ska tacka Bo så jättemycket för en jättespännande och trevlig föreläsning. Så nu har vi lite att fundera på vägen hem som sagt. Och Bo har också någonting att fundera på. Ja, jag fick någonting att fundera på, precis. Okay. Välkomna tillbaka den 5 december.